Ja men tja, välkommen till Albis, Sven här. Jag ska outa nu om en grej. Det ska bli livesändning eftermiddag klockan 14.00. Cirka 14.00 nu, 25 december. Och den här bad guyen som ska då byggas, det är första gången i mitt liv jag bygger en sån här grej live. Den är enormt stor. Ja, vi fick den på Costco när vi handlade. Det var ju årets julklapp där. Och jag har bullat upp med verktyg. Det ska skruvdraga, det ska limpistol. Nej, det ska det inte alls. Man använder baking glue. Jag hörde någon som viskade i mitt öra att det som följde med limmet där, baking glue, det var värdelöst. Så jag har köpt då Dr. Oetker eller vad han heter. Ja, den man köper i affären. Helt perfekt. Ja, men vi ses lite senare live i eftermiddag. 14.00 cirka får ni ha det. Tja!